Hej, hej och välkommen till det andra spännande avsnittet i denna lilla Minecraft-serie. Skyblock. Med Mustastic. Mustastic. Yes. Det har gått ganska bra i första episoden, måste jag säga. Ja, vi lyckades inte dö. Det är väl kanske det bästa. Vi misslyckades med att dö, kan man ju till och med säga. Det känns som... jag känner att såna här, du vet, i och med att jag är alltid så ybernervös när det gäller Minecraft, egentligen stora drag, men alltså det är som så här, det känns bara, det är så enkelt att bara göra ett misstag, sen är man körd. Ja, nej, men så är det. Det är lätt att göra misstag. Oj. Gör du någonting? Nej, men du är is hela tiden. Ja, men det är så jäkla irriterande. Ja, jag förstår alltså, inte. I Skyblock, då har man ju, man har ju flera uppdrag. Vi ska göra kobbelgeneratorer, man ska bygga hus, man ska bygga säng och man ska bygga jävla. Men sen ska vi bygga typ som en damm. En damm? Ja. All right. Det låter ju väldigt häftigt, måste jag säga. Ja, men tänk, om den ska hålla på att frysa ha sig. Ja, men det kanske är annorlunda när man bygger en typ inomhus. Ja, i och för sig. Om man har ett block över vatten. Ja, kanske. Kanske det är så. Jag kan ju pröva att bygga sten här ovanför så här. Vi bygger ett badhus. Åh, vad mysigt det lät. Ja. Hej och välkommen till Mustastics badhus. Jajamän. Där alla badar nakna. Vi säger det. Nej, shit, jag får inte springa. Min hunger börjar falla. Bra, vi har någon sorts synk i alla fall. Ja. Du håller på att drälla kobbel här. Nej. Jo. Det vet jag inget. Men jag behöver mer. Give me more. Ja, jag har 50 här. Du kan, 50? Jag men ja. Shit! Jag är mine master. Wow. Vilken mine man. Okej, vad dåligt. Vad dåligt. Alltså, det där var till och med sämre än de här pappaskämten. Ja, men gud. Du är så typisk. Man märker på dig när du pratar ibland att du är verkligen en pappa. Jag tycker det Vad är du oförskämd nu eller? Nej, jag tycker på ett bra sätt. Det är en komplimang. Nej, men det är... Ja, nej, men jag, det är jag. Ja, det ska du ta på bra sätt tycker jag. Vet du vad? Är du inte snäll ska du få smaka på farsan. Nej, inte nu igen. Nej, inte nu igen. Snälla! Vad som helst, men inte farsan. Jäkla farsan alltså, ja. Den där jäken. Du, nu är jag framme här vid... Jag vill se. Ja, kom hit. Åh, jäk! Ta med dig lite... Oh, ja, jag har bara 12 just nu. Så det blev så mörkt här under. Ja, skuggigt. Alltså, jag är nervös. Jag tänker bara att det går snett. Ja, men jag är också nervös. Alltså, jag sitter och frenetiskt trycker ner, alltså pressar ner min skiftetangent. Ja. Så. Tackar. Vad mysigt det här kommer att bli. Men stanna kvar här nu då. Nej, men jag ska bara gå ut lite grann så att inte du puttar mig. Ja, du är fortfarande lite rädd för att du ska få smaka på farsan. Smaka på farsan, ja. Det känner vi oss säkra med det här nu? Ja, men det kan inte bli ut sidan, så det är ni bara ner där, va? Nej? Ja, nu kör vi. Är du redo? Jag är redo. Jag vill se magin. Plupp. Wow! Och kaktusen, det såg jag också, fick lite stryk där. Ja, men jag har två kaktusar nu. Ja, bra. Oh. Det är lugnt. Oh, melon, pumpkin seed och obsidian. Ja, så alltså, till. Nu skulle vi egentligen behöva... Alltså, vi har ju vår plattform borta. Mm. Vi skulle behöva bygga en liten farm. Ah! Jaha, du där. Det är så fasen skrika något. Nej, men vi måste börja bygga en farm. Mm. För att få för att plantera helt enkelt. Allt möjligt. Nej, vi är egentligen det vi ska plantera, det är ju melon. Okej. Men du sa att vi ska plantera kaktusen också. Ja, men det behöver vi inte göra nu. Nej, alltså, du, den här andra lådan kan jag väl ställa här då? Ja, men det stämmer. Och sen ska vi ha här. Lite... Vi ställer båda här. Ja, just det, kan vi göra. Vi sätter ner allting i en låda.
Ja, vi måste ta ner allting också. Vi måste byta ut mot lava, så det är cobblestone på dirtblocken här, så att lavan... Så vi kan utnyttja dirt ordentligt, helt enkelt. Ja, precis. Men då gör jag så här. Vi plockar bort all dirt och så bygger vi en ny cobblestone. Varför växer ingenting? Shit! Åh, jag är rädd! Alltså, hade jag varit kristen där, hade jag finkat på mig. Kom tillbaka! Don't be a wuss. All right, jag blev typ riktigt rädd. Jag tänkte bara, nu var det över. Andra episoden, då dog jag. Oh, ett träd växte! Va? Nice. Då ska jag ta min yxa och hugga ner den. Och visa vem som bestämmer. Jajamän! Nu ska du få smaka på farsan! Stackars träd. Ja, där är jag. Nu har jag insett det att... vi kommer ju aldrig få någonting bättre än cobblestone. Nej. Eller, vänta nu, vi kommer aldrig få någon iron, vi kommer aldrig få... Jo, iron kan vi... Hur då? Kan vi få... Hur får man iron nej, utan... Nej, vänta nu, hur fan ska vi kunna få iron? Vi kan få iron. Ja, men för att vi kommer ju måste bygga en mobfarm med grejer. Alltså, det så småningom. Ja, vi kan inte skapa typ... I för sig, det kanske finns i Nether, för vi har ju block... Nej, men det är guld. Det är väl guld du får? Huh. Ja, guldgrejer kan man göra. Det är väldigt fancy om inget annat. Ja. Fancy, ja, fancy. Ja, jo, det är det ju. Jag ska se det här. Minst. Nej, men för i Nether då får du... Alltså, det är av pigments. Då får du ju sådana här gold nuggets. Och så kan du få liksom, ja, men typ trasig armor. Men gud, vi måste farma som galningar på det. Undrar om de kan släppa enchantade saker. Jag kommer fastän inte ihåg. Det var länge. Jag tror att de kan vara enchantade, men det är så här väldigt random. De kan väl inte vara enchantade så att du får alltså en enchant som är vad heter det? Där du kan. Nu står det helt still i mitt huvud. Jag vet inte vad det är. Jag skulle vilja säga looting, men det heter inte det. Det heter silk touch. Ja, jo, men det kan ju vara det. Jag tror verkligen det. Jo, nog kan det vara, men jag tror att det är helt slumpmässigt, men det finns säkert vissa kod att men det är mellan antingen det här eller det där enchanten, så vet jag typ som det är silk touch. Men ja, för får vi en silk touch, då får vi ju, då kan vi ju få, nej vi kan inte få smooth stone. Nej, det går inte. Nej, man kan smälta, smälta kobolden, precis, det kan det göra. Men det blir inte bättre verktyg av det. Nej, det blir det inte. Nej, det blir fancy, det blir det. Ja, Jesus. Det är mycket som blir fancy. Jag bara, det blir fancy. Bara smält sten och guld. Ja, det är fancy. Det är bra grejer. Jag tror att de måste sluta hoppa. Alltså, snälla, sluta. Varje gång jag ser det hoppa blir jag faktiskt jättenervös. Men varför sätter du dem så nära varandra? Jag tror inte det kan växa då. Jo, klart du kan visst. Du slutar vara så negativ. Men är du säker på det? Nej, det var ju först när jag flyttade isär. När jag flyttade isär dem, då de började växa. Ja, men, men nu är de inte bredvid varandra. Nej, men då är det så då. Ja, så är det. Du har väl inte fel då? Ja, ska det vara så här? Ja, skriv i kommentarerna. Har vi fel? Ja. Ska man byta ut lite block här? Kanske. Vi ska bygga en ny kobbelgenerator i alla fall. Men vi måste... Jag vill helst gärna ha lite större plattformar. Ja, det skulle jag också vilja göra faktiskt. Har du något kobbel till mig? 32 stycken har jag. 32, då tar jag gärna det. Ja, då skjuter jag ner i hålet här. Jajamän, skjuter rakt i hålet. och så två dirt. var det nummer två? Jajamän. Sådär ja. Jajamän. Jajamän, det är den här humorn ni kan förvänta er på kanalen Mustastic. Mustastic. Den skämten är väldigt vuxna. Jaja. Och roliga. Känner mig rolig. Alltså jag tycker ändå vi har haft en ganska bra start generellt sett på vår kanal. Men när vi börjar med Scrap Mechanic, Mario Maker och en Skyblock. Det känns ganska bra kombination. Ja, men det tycker jag. Det känns väldigt lovande. Vi får väl se liksom vad vi bygger mer på vidare. Men jag är väldigt öppen till att
spela andra multiplayer-spel. Nu, vi ser Marmek är inte multiplayer som sagt, men jag är öppen för att spela vad som helst. Bara vi kan liksom, du vet, antingen att vi spelar multiplayer, alternativt att bara, nej men jag har ju konsol, alltså jag kan spela in liksom konsol, så ja. Du vet, det är inget problem. Så vi är ju väldigt öppet. Så om någon har förslag, ja. Så kan det vara kul att få höra, för vi kan ju tänka oss, fan, pröva vad som helst. Ja, nu tror jag så här, att vi ska ta och vi plockar, de här kommer inte hunnit vuxen, eller växa. Nej. Så vi plockar bort dem. Och sen så tar vi bort all den här dörren. Jaha. Det var den. Ja, det var det. Ja. Jag ska ta bygga med en spade. Jajamän. Vad bra att vi fortsätter göra såna här grejer. Jag bara, men party fixar säkerheten. Jag hugger cobblestone. Men det är också såna här grejer. Jag menar, det är också det. I och med att det är du som filmar också, känns det liksom roligare för kanske tittarna. Våra kära, kära vänner, ja. Som tittar på det här. Att följa dig istället för, vet, om du ska stå här och hugga det här. Hur spännande är det? Det där måste jag säga. Det är verkligen, det är lite så här rogivande. Men sen också, nu isen verkar inte komma fram. Det har inte frysit ett block över. Förfann det ännu? Ja, nej, kanske inte. Det ser ut så. Men det får jag säga, isen har inte, det har inte blivit isvattnet än. Nej. Sen jag byggde, och det var länge sedan nu. Ja, men, men då är det så. Ja. Nice, då kan vi bygga vårt badhus. Jajamän, badhus! Vad mysigt. Men du, hur gör vi med vatten då? Va? Ja, men vi har ju en hink. Vi har ju en hink för att flytta allting. Ja, men alltså, vi har ju bara ett vatten. Kan man göra liksom fler vattenblock? Såhär, för det måste ju ha spånblock, liksom. Ja, i och för sig, om man gör en pool med två stycken, då blir det varandra tillräckligt länge, då kommer det ju göra... Jag vet, det blir en extra spån då. Du. Ja, om du inte förklarar, om du förstår... Vi har mobsar. Va? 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 Jag har inget vapen! Nej, jag tror vi ska ta och bygga. De är så långt borta, de ser oss inte. Men det är skelett, de är pilbåge. Jag vill inte gå dit. Mm. Nej, det gör du inte. Men vi borde göra charcoal. Charcoal? Nej! Ah! Och så gör en till spade, så... Klantigt, nu sa vi mer trä. Ja, det hade vi. Ja, men jag har just gjort massa sticks nu också. Okej, okay, har du gjort sticks? Ja, precis. Jag vill ha en stick. Give me a stick. Ja, I would like stick. Jag gör svärd åt dig istället. Ja, gör det. Ja, tack. Så, jag lägger ner i ledden. I ledden. Så, tackar. Och sen så, jag gör en ugn. En ugn. Yes. Ja, precis. Men vi måste vara lite varsamma med träet nu medan vi har... Jo, men där har vi ändå så, för då kan vi göra... För att göra kol så kan man ju... Vänta, hur gör man kol? Vi måste ha en fackla, tänkte jag. Då måste man offra lite trä för att, du vet, bränna trä, har jag för mig. Ja, precis. Jo, ja, det bränner ju trä för att få charcoal. Mm, och det är då vi kan få fackla. För det känns bra att ha någon fackla som vi kan ha här nere. Så att det inte kommer typ någon creeper eller någonting som sprängs på oss. Yes. För då är vi superkörda. Hur ska vi... Men jag för mig att man måste ha... alltså när det är direkt råträ, så att säga. Ja. Det får inte träbitar, för det har vi inga just nu, tyvärr. Nu, jag tar bort vattnet här nu. Jaha. Och så lägger det här. Det blir småpa mer. Men vi måste bygga... Nu... Ja. Nu får vi göra så här att ta inte bort något block som är i närheten av... Kanten. Nej, egentligen som är i närheten av lavan. Nej, just det. Men du, vad ska vi bygga för kobbelgenerator då? Jag skulle vilja ha något lite fancy. Ja, men det är väl svårt att tänka på typ design just nu kanske, men jag vet inte, vad tänkte du? Vad föreslår du? Ja, men någonting intressant. Typ några nivåer av den, eller? Just nu är jag själv mest intresserad bara att ha en sorts säkerhet. Ja. Men du, vet du vad? Gå bort och döda de där två zombiesarna. Men de kan ju putta ner mig. Okej, men då gör jag det. Nej, jag gör det. Du, jag fixar det. Det är bara zombies. Jag följer lugnt! Jag följer med. Jag måste ha något att käka, så jag måste ha zombiekött. Okej, ja, men det är I needs the zombie meat. Men slå inte utanför kanten. Nej. Jag fixar det. Ja. Kom igen. You can do it. You can do it. Whoop. Kom igen. Ta den. Gör det. Lugnt. Nej, åkte utanför. Jag fick två. Du fick två. Okej. Okay. Jag vill ha en. Huh. Ah. Gif. Jag är så snäll. Åh, jag har tappat dem. Oh my god. Det känns som att det börjar skapas någonting här nu ändå. Vi har ändå någonting på gång som kan bli liksom någonting
vackert och häftigt det här skyblocket. För det är som när man tänker på att egentligen i många Minecraft-bitar är det så här att du har all möjlig material, du bygger någonting och det blir coolt. Men nu har vi ju inget material överhuvudtaget egentligen. Och det vi bygger blir verkligen från inget. Det är ju det som är häftigt med det här. Men det här var inget bra. Jag tappar ju typ hunger mycket, mycket snabbare. Ja, jag tror det var ju typ klantigt av mig. Jag förstår inte varför du skulle äta den där egentligen. Nej, jag är typ tillbaka på samma ställe där jag började. Mm. Nej, oj jäklar, den ska jag inte ta. Det är bra. Herregud. Ja, vi ska inte bränna ner lavan nu så bränner upp. Men du, den här ugnen kan inte stå där. Nej, men jag tar bort den. Jag tar bort den. Jag fixar. Nu känner jag så här ganska oeffektiva. Vi skulle behöva... En plan. Vi bygger ut lite grann här. Ja, okej. Okay. Vi har 30 stenblock här. Ja. För vi behöver ha en farm där vi kan göra pumper så vi får lite bättre käk. Mm. Låter jättebra. För min tanke var att du tänkte nivån här, där du står på kistan. Då står man fast kanske typ här någonstans. Lavan, eller vattnet, kommer ner på den sidan. Och den andra kommer ner på den sidan. Och så möts de här. Så då står du, då, precis där så kommer det komma ett kobbelblock. Okay. Och då står du och hackar på kobbelblocket och sen så hackar du in den där. För den går inte att förstöra. Så då lyckas man inte själv förstöra någonting. Ah, ja, men det var ju smart. Är du med? Ja, men det var väl smart. Varför gör vi inte så? Ja, men för vi ska göra så. Jaha, ja men då så. Men... Då kanske man ska flytta på den här lådan som vi har. Nu ska vi se. Om jag bara gör så här då. Jag flyttar på lådan nu så att du vet det. Och... Blup. Jag behöver ha lite fler kobblar. Ja, vänta. Chilla då. Så. Blup. Och kobblar. Jag kanske inte ut alltid på en gång kan man fråga sig, men jag säger det här är roligare. Ja. Och så workbenchen, den lämnar också. Ja, men jag gick ju runt för att hämta det, men du tog det upp så här. Vi måste bara flytta det på något ställe så att vi, ja, va? Ja, jag ska ta döden som... Ah, en creeper. Nej, skit i den. Jag går tillbaka. Jag kan ta. Nej, det går inte att ta en jäkla creeper. Ja, men det är lugnt. Nej. Vadå? Nej, jag säger nej. Det slår en slag backar. Nej, det är inga problem. Nej, men nej. Jaha. Du, alltså jag förbjuder dig. Righto. Ja, vem fan är jag säger emot? hur hade jag tänkt det här nu? Det är impulsivt. Åh, kolla vilken vacker morgon. Nu kommer alla monster dö. Börjar det bli morgon nu? Ja. Ja, där, titta. Jajamän. Jag tror vi gör så här. Vi tar och bygger färdigt kobbelgeneratorn i nästa avsnitt. Ja, det tror jag. Vad spännande. Ja. Är det läge alltså? Ska vi ställa oss här och titta på soluppgången? Slå inte ner mig. Du, ställ dig ner. Jag står över dig. Jag står snett bakom dig. Du står fan lukter med örat, va? Nej, usch. I'm the king of the world! Men, gott folk, om det nu är så att ni kan tänka lämna en tumme upp, så gör det. Ge oss gärna en kommentar. Det är som vi var inne på lite tidigare. Om det är någonting som något spel inte vi har tänkt på, som ni gärna skulle vilja se. Så skriv i kommentarerna. Jajamän. Så ska vi se vad vi kan göra. Och det är inte omöjligt. Vi öppnar för mycket. Vad är det tredje de ska göra? Vad är det tredje? Prenumerera! Prenumerera, jajamän! Prenumerera mera! Ja. Men det kommer, som sagt, Skyblock, det kommer mera Skyblock. Så jajamän. Frukta ej. Jajamän. Det kommer vara roligt. Det finns mer frukt på affären. Och till nästa gång så säger vi så här. Hej då! Hej då! Jag är nervös. 这是什么？诶 ，Simpson， 那还是维坦。啊，有 Sideshow。Sideshow Bob， 呀。Jag fick genuin sån ångest där. Jag kände bara shit, lavan dödade mig. Ja. Okej, 3, 2, 1.